Hej, idag ska jag göra avokadoglass. Börja med att dela och kärna ur och gröp ur avokadoköttet. Lägg både kött och skal i frysen av cirka 30 minuter så att det fryser till en aning. Sen är det bara att mixa ihop yoghurt, jag valde att använda turkisk, avokado, honung för lite sötma och citronsaft för lite syra. Mixa det här till en slät kräm så att du får en härlig glasskonsistens. Sen tar du fram skalen och fördela krämen i varje skal. Skrapa av krämen med hjälp av en kniv så att ytan blir så jämn som möjligt. Sen ställde jag in mina skal i frysen i cirka 30 minuter till så att de stelnar till lite. Gröp ur en liten grop med hjälp av en sked som har stått i lite varmt vatten. Ett bra tips. Stoppa sedan dit den här goda chokladfudgen som du hittar recept på bloggen. Och vips så har du en liten avokadoglass. Servera det här direkt. En härlig varm sommardag. Hoppas du får en fin sommar. Receptet hittar du på Östenssons blogg. Hej då!